1338 eller 1332. Beräkna var kurvan skär x-axeln och y-axeln. Kontrollera grafisk. Okej. Det betyder att vi ska titta när x är 0 och när y är 0. Ska vi titta först när x är 0. Tittar f av x är lika med negativ 3x upp till 2. Så tar vi 3x och där har vi 6. Så när x är 0, det vill säga den är 0 och y kommer vi få. Så den här är 0, så där har vi 0 och där har vi 6. Så har vi 6 där. Det ser vi redan, det är lättare att se. Men däremot, när x är när y är 0, så har vi 0. Det är lika med negativ 3x upp till 2, så tar vi 3x och där har vi 6. Om vi dividerar båda eller alla termer med negativ 3 så får vi x upp till 2 och där har vi x. En subtraherar med 2. Så ser jag här nu att jag har 2 negativ 1. Så jag förväntar att när jag får 2 x-värde så det här negativ 2 och 0 och sen vi har 1 och 0. Det är mitt nollställe betyder det. Ska vi se om det är sant? Vi är lika med 0 här. Då så har vi pekformen. Så har vi negativ en halv och där har vi subtraherar med en halv. Subtraherar med negativ 2. Så har vi negativ en halv. Och där har vi subtraherar med. Vad blir det? I kvadrat där, förlåt. Och så har vi en fjärdedel. Och där har vi 4. Förlänger vi med 4. Med 4. Nej! Förlåt. Det var inte meningen. Här är det 4. Och där har vi 2. Förlänger vi med 2. Med 4, förlåt. Med 4. Åh, sorry för det. Då har vi 1 plus 8, det är 9. Fjärdedelar. Så har vi negativ en halv plus minus 3 halv. Så vårt första x som 1 är lika med negativ 1 plus 3 halv. Så får vi 2. Nej, 1. 1 är det. Den andra, x upp 2, har vi negativ 1, så tar vi 3, vi där med 2. Det är lika med negativ 2, som vi har sett det här redan. Ska vi titta på kontrollera grafisk, säger den. Så jag kan ta fram min räknare här. Så, då har jag exit. Negativ 3x upp till 2, subtraherar med 3x, adderar med 6. Så har vi där. Så, vad vill vi veta? Den här punkten vill vi veta. Så har vi G-solv F5 och sen Y-intercept heter den F4. Så har vi att vi har y är lika med 6 där. 0 och 6 är det. Beräkna var kurvan. Okej. Så har vi g-solv igen då. Root. Som vi ser. Så har vi negativ 2 och 1. Som vi har räknat där. Kanske jag har inte svarat riktigt frågan. Frågan är beräkna var kurvan skär x-axeln. Här 2. Det är 2 stycken och kanske här y är lika med 6. Kanske det är rättare. Så det här är svaret och det här är svaret på A. Ska vi titta på B. Annan färg. Då B.
Vad säger den? F av x är lika med x upphöjt till 2. Och där är 4. Så ser jag här redan att om jag har f av 0 är lika med 0 plus 4, så har jag y är lika med 4. Det är första svaret. Okej, okay, när x är 0, y är lika med 4. Och sen vi har 0 är lika med x upphöjt till 2, och där med 4. Så subtraherar vi både led med 4, så har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 4. Och sen tar vi ruten ur till båda. Så får vi x är lika med positiv negativ ruten ur negativ 4. Som ni ser är det negativ där. Så det betyder att vi har ingen e i noll ställe. Så den här skär inte x-axeln. Vi ska kontrollera det också. Så jag kan ta fram bara var nu. Den gick bort. Så har vi x. Så har vi x upphöjt till 2. Upphöjt till 2. Och där har vi 4. Som ni ser där, vi har ingen y-axeln. X-axeln, den korsar inte x-axeln. Vi har ingen nollställe. Men här är det 4. Y är lika med 4. Och det är vår också minimipunkt. Om man ser så. Vi har sin då. Så har vi y är lika med 10x. Så drar vi med x upphöjt till 2. Så har vi när x är lika med 0, så har vi y är lika med 10 multiplicerar med 0, så tar vi 0 upphöjt till 2, det är lika med 0, så har vi y är lika med 0. Så den går igenom, den korsar y-axeln när y är lika med 0. Och sen har vi när y är lika med 0, så har vi 0 är lika med 10x, så tar vi med x upphöjt till 2, så har vi x, och då har vi 10, så tar jag med x. Vår första x är lika med 0, och andra x är 10, så tar jag med x är lika med 0. Det vill säga 10 är lika med x, om vi så tar jag båda led med x. Så får vi x är lika med 10. Då har vi två svar där. Och vi skulle leta att visa det också grafiskt. Exit. Då har vi 10x. Subtraher med 10. Nej. X upphöjt till 2. Det var för. Aj. Auto. Hoppas att jag ser det. Okej. Okay. Ja, det ser vi i alla fall att den korsar när y är lika med 0. Så när x är lika med 0, y är lika med 0. Sen vi tittar också på gissel. Y root. Så där är det första 0 och 0. Och det andra är 10 och 0. Då hade vi gjort rätt då. Ska vi titta på i är lika med x upphöjt till 4, x är där med 1. Och då ska vi titta när x är lika med 0. Så har vi i är lika med 0, så där med 4 och 0 där med 1. Så har vi negativ 4 multiplicerar med 1, så har vi y är lika med negativ 4. Första svaret, den korsar y-axeln i när y är lika med negativ 4. Och sen när y är lika med 0, så får vi x subtraherar med 4, x är där med 1. Sen tar vi x subtraherar med 4 är lika med 0, så har vi x sub 1 är lika med 4. Det är vårt första. X är där med 1 är lika med 0. Och x av 2 är lika med negativ 1. Så. Nu ska vi titta också om vi får de. Om vi får de.
värden som vi har på. Kanske jag kan göra på andra sidan här. Exit. Har vi x upprör med 4. X är därmed 1. Ska draw. Ta Windows. Initial. Hoppas att det ser vi. Okej. Zoom out. Så, det var mindre. Bra. Då har vi gsol. Kan vi ta root först. Så har vi negativ 1. Och positiv 4. Det kan vi se där redan. Sen gsol har vi också y-intercept. Där har vi y är lika med negativ 4. Där har vi gjort rätt det också.